Prova den. Nu får du titta. Snurra. Alltså, den kunde vara lite större. Nej. Jag gillar den sitter rätt tajt. Fan vad du läcker, vet du det? Du, ska inte äta först? Tråkmåns. Jag vill att du slutar jobba. Va? Vad menar du? Jag kan inte sluta jobba heller. Men vi klarar oss på en inkomst. Jag sa ju boken. Ja? Det går ju så bra nu. Det är kul att jobba. Vänta. Jag vill verkligen det här. Ja, så får vi mer tid för varandra, eller hur? Är du inte klok? Du kan ju inte bestämma över mig. Vad fan står du och säger för någonting? Va? Påstår du att jag är dum i huvudet, eller vadå? Nu ska du lyssna på mig jävligt noga. Jag kan inte ha en kvinna som sitter och skriver skitrapporter i knät på andra män. Vill arbeta. Det är ju ett vanligt jobb. Jag har ju en kvinnlig chef. Jo, men det är väl en sån här lesbisk jävla kärring. Du fattar inte. Släpp mig! Det fattar du väl själv. Att jag inte kan släppa iväg min kvinna till sånt ställe. Ja? Jag förstår inte. Alltså, du kommer ändå aldrig göra någon karriär. Ja, du tjänar inga som helst pengar i alla fall. Jag vill att du blir hemma. Det finns massor att göra här. Ja, städa då, va? Ja, vadå? Är det något fel på det? Det är ett bra jobb. Ja, nej, det är klart. Du ser väl ner på människor som städar. Är det så det är? Jag vill att du säger upp dig imorgon. Aldrig i livet. Aldrig. Glöm London.